Hejsan Film är bäst. 30 år. Tjoho. Tack för det. Detta har inneburit väldigt mycket för mig som maskdesigner. Det har ju inneburit att jag har fått lov att vara verksam i väldigt många olika typer av projekt under de här åren. Och exempelvis ett stort projekt där många kreatörer möts från hela världen, som Melancholia som jag gjorde maskdesign till. Och nya möten uppstår. Arbetsmöten och kreativa möten. Jag har också till exempel precis avslutat ett Moving Sweden-projekt där det är nya kreatörer och en mix av mycket erfarna blandat med praktikanter, exempelvis från filmarbetarutbildningen. Det är ju också varit helt fantastiskt och möten uppstår, fina historier berättas och jag har under de här åren lärt mig jättemycket. Jag har höjt min kompetens, jag har varit en del av många projekt. Jag har räknat ut ungefär att jag har gjort maskdesign till cirka 35 projekt under de här åren. Och nu fyller ni 30 år, så grattis till er. Grattis till mig. Och tack för det, Film & Väst. Ha en fin födelsedag. Hej!